Hallå igen. Nu ska vi binda en utav, ja, det är ett mönster som jag verkligen vurmar för, men har fått inspiration av Marcus Hoffman. Och här är ju min variant då. Den uppkom väl för kanske, kan det vara, 7 år sedan i Etzon, när Marcus var där och fiskade och hade väldigt bra resultat på. Inte vår Marcus. Marcus Hoffman. Ja. Ja. Och det är ju en pheasant tail med flytväst, kan man säga så. Det här är sista flugan jag vet, eller vad jag kommer att binda just nu. Men har ni förslag på något mönster som ni vill att jag ska binda upp, så skriv gärna det i kommentarerna. Ja, och vi kan ju tillägga att Edson special, om någon pratar om flugbindning och Mattias, så är det första som poppar upp i mitt huvud i alla fall. Och här kommer det mönstret. Hallå, nu sitter vi med en Edson special framför mig som vi ska binda nu. Den här blev vi inspirerad av min gode vän Marcus Hoffman. Fast här är det min egen tolkning och variant av den här, därav namnet Edson special. Den här fiskar jag mycket med när det är vulgata. Jag binder den i mindre storlekar, vasslända, även andra olika färger. Så variationen är oändlig, bara fantasin som sätter sina gränser. Materialet här, en vanlig fasan, guldfasan. Vi behöver CVC-fjädrar, en koppartråd, en tunn variant 0-10. Och så tar jag Dry Long FV570. Och här är storlek 12. Och det finns ju även FV571 hullinglöst. Men vi kör igång. Tar vi krok istället. Tråden jag använder här är nanosilk 50 denier, en svart. Fäster in den bakom krokögat. Och linda mig bak till krokböjen, hullingen ungefär. Klipper av tråden. Tar en 68 fibrer fasan. Vart är det någon för mycket? Har väl en centimeter skärt. Ungefär fäster in den med materialet lite grann emot mig och sen lägger den sig så fint uppe på toppen. Lindar fram fasanen till, vad kan den vara, 7-8 mm bakom krokögat. Klipper av. Den här som jag klippte av kommer jag använda som ryggsköld. Lägger den lite mot mig. Och fäster in den där. Så, nu tar jag kopparvajer. Lindar in den så den fäster ordentligt. Så, går fram lite grann. Nu tar vi guldfasan. Som nu ska vara kroppen. Jag rycker av. Vad kan det vara? 7-8 fibrer. Fäster in dem med spetsarna. Ett löst varv. Hämtar hem materialet. Och låser fast det. Och så går jag fram med bindtråden där jag klippte av fasanen sist. Så. Nu bara linda in
guldfasanen. Materialet brukar kunna vrida på sig ibland så man ser till att håller sig och inte tvinnar sig. Så, fäster in det. Klipper av överskottet. Och nu ska vi fästa in ryggskölden. Det här är ju absolut ingenting man egentligen måste göra, men jag tycker det är en liten rolig detalj och det ser väldigt snyggt ut och det gillar vi ju. Det jag gör nu med koppartråden, det är att jag lindar den motsatt riktning och ser till att ryggen kommer rakt uppe på. Har ett par millimeter mellan varje varv av koppartråden. Och fäster in koppartråden. Och den kan vi klippa av nu. Jag använder mig en tung stenssax för mina koppartrådar och sånt. Och den håller jättefint för det. Så, klipper av ryggskölden. Nu ska vi fästa in CDC:n. Jag tar 4 fjädrar. Lägger ihop dem. Så topparna ligger jämnt och fint. Det kan vi justera med ett smart sätt i efterhand sen också om jag inte riktigt får till det. Men så där är jag nöjd i alla fall. Och så fäster jag in dem en 2 cm vinge ungefär mitt uppe på kroken. Klipper av överskottet och sen lindar även några tajta varv framför. Slår en 8 runt CDC:n så de ställer sig upp. Så. Så, nu tar vi en lite större bunt av fasanen. Så. Och det här ska ju bli som sköld. Jag spretar sär dem lite. Det här ska ju bli som en liten sköld runt CDC:n sen. Ett löst varv. Hämtar hem. Så mycket jag vågar. Och nyper åt mina hårdare. Trådvarv. Så. Nu ska vi ta lite fibrer av guldfasan igen. 7 styckna. Binder fast dem i spetsarna, hämtar hem och låser fast. Och går fram med tråden strax bakom krokögat. Och så lindar vi guldfasanen runt om. 2 var bakom, 2 var framför och fäster in. Och så tar jag något framför. Det här klipper jag bort. Nu ska vi ta binda in lite ben. Då kan jag ta den
De är lite längre på ena sidan och lite kortare på andra. Nu kan jag ta fibrerna som är på den korta sidan. Vad kan det vara? 7-8 stycken. Fäster in benen på ena sidan. Lite lösa varv. Kontrollerar längden. Hämtar hem lite grann där. Och låser fast dem med ett hårdare trådvarv. Lika många fibrer till benen på andra sidan. Här vill jag ogärna rycka fibrerna för jag vill klippa dem så att de blir lika långa. Så. Fäster in dem på andra sidan. Likadant där. Två lösa trådar. Nu får jag så. Och hämtar hem så jag får den längden jag vill ha. Så där. Säkrar upp med några varv så det inte. Nu splittar den här som ska bli lite sköld runt CDC:n. Och lägger det på min egen sida först. Nästa bunt lägger jag på andra sidan CDC:n. Och se till att jag inte får med mig benen, för de vill jag ju fortfarande ha kvar. Så där. Och nu gör jag ett markerat huvud så och fäster även precis bakom krokögat där. Och så gör jag en vip finish. Och en till. Sådär. Klipper av tråden. Här vill jag spara så det sticker fram lite grann. Det tar lite vatten och ibland så vill jag hasa den lite på ytan och då håller den sig lite grann som en wobbler ovanpå. Här brukar jag använda nu ett bra sätt när jag vill gärna ogärna klippa i CDC:n. Så jag tar en tändare. Bestämmer mig för längden. Så bara bränner lite lätt. Och så får man en lite mer naturlig spetsar än när man klipper av. Sådär. En Edson special. Också ett måste jag asken med.